God dag, välkommen till sändningen av IKTUS. Jag heter Hilda Viderø och jag har felagsskapen Mirjam som är en felagsskap som arbetar i Liberia och Kenya och i verksamheten kvinnor och så har vi då när vi skolgång till barnen. Och idag får vi att ha en spännande sändning till att till två unga kvinnor som har varit i Kenya nu i år som får gröja fra tar uppleving i Kenya och kvita för Kenya. Och det är Hjørdis och Laura. Och Hjørdis, kan du säga vad syns om dig själva? Ja. Ja, som sagt så heter jag Hjørdis av Dalbø Gregersen. Och är ju fuklafärre, är 21 år och gengi i Silva i fuklafärre. Och ja, jag har varit i Kenya i 3 månader. Och ja, det är syndrom med. Ja, jag heter Lauru Johnsdóttir. Jag kommer ur Göto, jag är 20 år. Vi var i Kenya i maj i år, och i 2 veckor. Ja, jag har till kyrkan i Göto. Och ja, det är det. Ja. Och Hjørdis, kan du säga sen kvita först och i vilket samband du är i Kenya? Yes. Ja, jag var i Kenya till jag var en bibelskola i Hawaii i Amerika. Och som en pastor av bibelskolan så får man till ett annat land av en missionsfärd. Och tog satt jag till Kenya i 3 månader. Så, och den bibelskolan är vid felagsskapinum Youth with a Mission. Och så är vi i Hawaii i 3 månader av skolan och så är hin pastorn av skolan en missionsfärd till ett annat land och jag var så helt i SF till Kenya. Alltså var du östmedel skolan så föringar eller var är det föringar vi? Nej, jag var ensamhet och jag var ensamhet i förrän. Så det men vi var nöker från Europa som fyllt oss. Att vi inte till Amerika så. Men ju ensamhet. Ja. Ja. Kan säga sen du kvui förstå alltså kvui vill du stä till en sån. Ja. Jag vill bara pröva nytt. Och jag tänkte väl färdas och så. Så säger jag bara akkurat samma folk på sjur. Hvis man färda. Så en bibelskola tar jag gjort det gott i min öron. Och ja. Och ja, jag har lärt ordentligt och jag är glad för att det får. Och ja, det var bara i 6 månader så till inte för lunch eller så. Det akkurat passar lite för mig 6 månader. Ja. Och du Laura? Ja, jag var vid en fällskap med Mirjam, Hilda. Ja, alltså omma var vi i Nujjan. Och här är vi så mynter och hon förklara. Och ja, jag så fyllt via Facebook sort. Och då blev vi så avvärst och så spännande ut. Så om man får 80 år så spurte hon om ett som du vill. Så jag säger ja tack till. Ja. Och det är jag glad för. Ja. Ja. Hvis du ska säga syndrom så heter lärsnaga vi att färra en sån tur? Ja, alltså vi har lärt nek om mentan jag tar imon. Hur det liva och hur det ja, gäng skola så öliga alltså det öliga röska gäng skola alltså det ser man. Det tog mål väl gäng skola ja. Ja. Mun till föringar ganska. Ja. Men så att fokusera ju det skola ting och läraren bjöd sig gångt in i samma höle och testa ut öll det skola ting sort. Där har värst. Ja. Ja. Ja, det är mest mentan alltså. Ja. Det är öl och värst det. Och mentan är helt arbets i nockara. Ja. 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 I Jamas Highland nu var något helt annat. Ja, det är öle riktigt. Alltså man kan inte sammanbära det. Nej. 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 Ja.
Så det var första dagar och det var för exempel vi var först i Nairobi till värsta skolan och i slummen och här. Alltså hur upplevde du det att gänga i slummen och här? Ja, det var ju läckert. Nej. Alltså lukta illa och ja. Jo, alltså öliga vanliga omstöver. Ja. Öliga harst faktiskt. Ja. Jag hade alla gröt och alla flänt och alltså öliga. Ja. Det är faktiskt öliga harst. Ja. Ja. Men avhåverst. Ja. Jag tror också upplevde det samma att du kunde slummen och nu i Nairobi. Så hur upplevde du det? Ja, det är det samma som är. Det är öliga harst. Så det är som det är så rejält störst och bara slummer och rejält neckföjm eller folk som byggvär och bara gänga här och man får sig körda hemma här mot det som vi känner till och ja, som du säger att det luktar illa och skrällat och sådana och folk sitter bara ute i göten och löjtar sig med en skräll och också äta och ja, men det tar det gärna till sour och så det är bara harst men det är lärrykt. Ja. Att gänga fram vi här och så kött bötterna och kvar det gänga skola och gå så till livet så till livet kvän det. Ja. Ja. Samla och skräll för att sälja och ja. Runt och bänka på hora, vad ska kläder och så för att få pengar. Ja. Det så det just nu. Så det var bara en mat i livet det och på alltså som var torra. Ja. Fokus akkurat nu, Ja. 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 Unga planer, unga gänga shit till tog och så där. Det handlar bara om vad nu att finna sig med eller i livet. Ja. Unga planer kanske unga drömmar kanske. Nej. Jag räknar alltså jag hade det alltså arbete verkligen harst, lunch och tulja upp och sånt hem och kanske finna en måltid då. Ja. Ja. Men det som så är sen har varit till att till så där några barn som i slummen som så släpper i skolan. Ja. Och titta vår uppleva till att vara i skolan kvar barn så är slappen i skolan. Hur var det att snacka med barn som var i finnen uniformen och var i skolan och en helt örn omkvar. Ja. Alltså jag var öliga glad att komma. Alltså vi var då alltså att barnen kommer rännande med drockon och allt vill då hålla i hand och klämmas och det är öliga glad så jockon och det var alltså inte öliga goda omstöver. Men det var helt inte så ringt. Nej. Men det var öliga glad och öliga nögt. Det fick gå med och ja. Alltså vi vill ju upp barnen i slummen. Ja. Det är inte en skola men det var inte en blandning ganska av barn men då gick det bara vandringsknävon och öliga trångt alltså till ödlesbötterna och det var som bara en sån liten gångt och så ganska tvärstover eller också där fullt av bötterna inne och här skulle vi där som upphälda till eller så och ja bara ta sig det var gå ut det och sång och samvete om det var så glad så tjockon och ja, älska främmande folk kan man säga. Ja. Väldigt öppen. Uppmärksamhet just nu. Ja, köttbötterna är som. Ja. Det är väldigt vackert. Ja. Ja. Och det som jag känner det här att de barnen skriver hem för exempel som av skolan och så som de som släpper lukar som ut ur fatagradömen och så får en annan deras det. Ja. Alltså så får den några drömmar. Ja. Och det är också spännande att snacka vi barnen. Det är typ att väl att snacka vi de vuxna. Ja. Ja. Öll vill det vara lacknar och alltså ja, öll den drömmer om att vara lacknar. Det som är då säger vi. Ja. Ja. Stora drömmar faktiskt. Ja. Ja. Och sen ja, som du säger, är som det som det då väl tyma det väl. Ja. Och sen nästa med då säger vi har en dröm om att släppa ut ur ganska först fatagradömen men så är det att inte är ganska släppa färdas eller släppa till Europa eller också där. Ja. Det är så
så jag det när upp till. Allt jag där ska som. Ja. Det tar jag drömmer. Ja. Och det som är så gott och det hjälper inte till att man hjälper dem till att huxa mer än bara idéer, ha? Ja. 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 Men du var också samma vid någon öron, alltså också synte långre, alltså vad gör det alltså hur var det där alltså? Ja, alltså ja, vi får inte ensamma till Kenya. Vi var en busker på 12 och så var det 2 löjar vi kom. Och ja, vi blev inte bara bläcka in i landet, det är så ensamma, men vi fyllde oss vid 2 trúboðanar från USA som har varit trúboðanar här i 8 år, eller mer, och hade också 2 omsättare från Kenya. Vi har kunnat alla ställen. Så det här var väldigt gott att här var någon som kände landet och kände målet och mentarna. Och ja, som visste hur det var gott affärer och så vidare. Och vi färdas nog snäck runt, alltså om Aslandet. Jag hade vi skift och stäna nästan kvar veckan. Så det var ju det cool att söka imska parsar av landet. Inte bara storbyen eller huvudstaden, men också små bygder och ja. Så det är det mest alltså anpå kvar man är i landet någon hos folk har det och hos väl det är för ja. Ja, nämligen och du nämnde också Johanne att Masailand, du snackar vid oss när uppe och du ser oss till där ute byggt och så ut. Och vi var ju också uppe ute byggt det lite tak och så. Pröv hur svårt det är i mån till att vara i slummen och det var också på attack. Ja. Ja, så i Masailand har var ja, för det första nek rönnligare. Men det var allt alltså santor och Montelboinen här var alltså ja. Vi såg ju själva ett hus det var ute i Masailand någon. Det var som enkelt hus spröjt ut eller så. Och det var alltså ja, det var verkligen fattigt. Det skulle gänga längt för att finna vatten och mat och ja. Andra folk också. Ja. Ja. Montil, ja. I storbyn här var allt en stor bunke alltså. Ja. Ett luft och samman och flöjre. Ja, det var det i Masailand någon. En tutsch folk kvar i huset. Ja. Alltså ölen hus i Nairobi. Ja. Öliga större kontraster som Ja. huvudstaden där som en storby som en annan storby men så bygden är ganska ordentliga gammaldags då. Ja. Förutom jag ska kunna och allt det. Ja. Ja. Som är ordentligt. En annan upplevelse, ja. Ja. Man ska klä i hand och så. Ja. Så det var snart det coola att uppleva. Ja. Jag prövade det i skolan och lite tok. Ja. Gentna här wursmark som man ska klä i. Det är bara flätt vet mer. Det är så väl. Men ja, det är sin största upplevelse. Hur ja. Men sådana tid först det är som Hjørdis var 12 folk så var trooper som vi tycker och så. Och till flott från stad till stad. Men hur så bor dit? Ja, det var så det mest. Anpackar vi var då. I Nairobi var det Airbnb. Vi snackade fint egentligen, men jo finnas det. Och hade sänkor och allt sånt. Och mosquitonät. Det är det viktigt att det var här. Ja. Men så är som ut jag byggt någon så bor vi ganska tja i någon bishop eller omkring som de känt och ser trúboðanar. Och så ja, bor vi i en kammare, alla gentarna, 20 gentar. Och hade madrasser vi och en sovpåse. Men det här var faktiskt också en skeg uppleva det här. Att man pjör sig en sång kvar natt. Nej. Ja. Och hur det? Vi bor öliga väl. Alltså i Nairobi här bor vi i sån gästhus. Öliga stor gästhus. Det är allt kvar så kammar och kvar så väs och sånt. Ja, och så för till Tok. Det är inte så att skjuta huset eller kört. Men det var alltså
på en slä. Ja. Ja. Och så får vi så bor vi på hotell och så safari lodge. Ja. Ja. Och så i Mombasa. Ja. Det imest att nu var två görs en trúboðanartoymi som vi 12 ungdom och det var mål det var att för ut att missionera. Ja. Det är för ut att missionera så läst det där alltså vet jag det så kyrkor att lägga stört det. Ja. Det är några matar att evangelisera på och vi gör det en imest alltså det mesta vi gör det här var vi gör kyrkor och också med att vi släpper fram att tala och ha vittnesbörd och gör det en drama till att skilja dig också med att man ser krossen, man ser Jesus och allt det. Och med ösen bara lite och lovsång och ja, en imens dansa för dem och vi då lärde en dans från Hawaii så vi kunde visa till och det helt det var spännande att så just Anna som tar som om i så vi gör några kyrkor och skolor och barnhem och äldresöm hospitaler men så är det bara ut jag gött någon tosar vi folk och för in till hus alltså hår till hår och bänka på och bara tosar vi det och ja, vi var en kärra och fortalte om hur vi var där och om Jesus och ja. Det är inte därför att komma det går som en kvitter och så bänka på horan i Kenya så hur så blir det motigt? Öliga väl. Ja. Alltså ja. Först när jag kan göra öliga öppen och alltså jag har fick näkra motstånd eller tar ungen som säger nej till mig köra. Ja. För att det kan. Så att för öliga öppen, jag vet inte hur man är kvitter eller att det är då förviden och sånt men öliga öppen och med tärslig med att som sett och skilt och väl och vill du vita mer och sånt. Och ja, det är ganska näck i Kenya som långt är kristen men som kanske inte ordentligt skilja hur god det är. Så det vi så några frälser men också bara att det är ganska skilt och bättre hur god det är som ja, som personer så att han är inte övervitt det, han straffar det inte, men han är en kärleksfull och god och så. Ja. Är som det ja, så vet jag. Ja. Ja, det var spännande och du var just nu var du bara i första dagar och du upplevde en augustans där alltså vi var en sån idé. Hur så upplevde du det augustans då? Ja, alltså det var barnen i skolan som hade gudstjänsterna. Alltså det är öliga lovlig och hoppa och dansa och skråla, alltså nästan skråla och ja, alltså så är det annorlunda än i färgen. Ja. Här vet ganska. Bara sitta ner ganska. Var det free Maui alltså nu var det du säger bottnen men det var snäck ung som kanske var upp till 20 år gammal alltså. Ja. Alltså jag hade då öliga väl att alltså ungen som är flower allt tora synja och ja. Alltså ja, det följer sig fryan kanske. Kunde du lära något av det alltså den free Maui som det hette? Ja. Ja. Rockstaver så väl motigt i färgen. Om vi får upp och hoppa och dansa i kyrkene. Men ja, alltså jo. Du var just free Maui, du förstår just nu upp på dansa ja. alltså. Ja, jag och Krista vi får upp och dansa. Ja. Alltså det är sånt Lucius line dance. Ja. Så som vi visste nyckeln att stövna. Så får vi bara på i och det yes, det säger att det ändrar alla tyner. Så vi fängade den också kött. Man glömde nästan man värde den gudstjänst, ja? Ja, det gjorde man. Ja. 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 Det var alltså. Hur så blev du östen där alltså där vi gudstjänst är inte som åkar alltså det lukar som Ja, alltså pura övelse men öliga skeg. Vi var till öliga några kyrkor eller möter och ja, alltså till högt och möten är så länge, alltså minst 6 timmar och
allt är så harsfra, alltså forfra och det skråla och ropa och dansa, svåta. Det har en sån klot att då ska svåta när vi och sånt. Men öl är stort lite alltså att och så då så att dansa och röra sig. Lärd och vill ta och på i och sånt. Och ja, och som jag också om det var det lite bötterna. Så jag sitter bara 6 timmar, inte problem. Sov och det lägger sig och så kommer jag upp och dansa och såna inte gren, inte gråter och så det är också. Ja, visst. Ja. Det sätter tog jag för kyrkje och det hade tog till att vara här. Ja. Ja, allvarligt. Ja. Jag tror också så bodde just nu här. Ja. Det är ju något annat. Nej. Och då viskar sen som att sen som föringar som huxar snägg om tog ja. Ja. Det brukar snägg dock. Ja. Så vi säger komma till möte så är det här. Ja. Så långt som det är. Ja. Ja. Och det är just kärnlöjk och ja. Alltså det är verkligen stort lite. Kanske som man tar man känner festivallen såna gudstjänster här så vi kallar gudstjänster alltså här är det inte mer av fria lite på något sätt folk komma och färra och så det är så att inte så frier i det som det är ganska vis vi för gudstjänster tjock och här ja. Det ska man nog också vänja sig vid. Ja. Det är så. Men det ger också ett annat frals i oss. Ja. Och det tror han också alla visa. Alltså dansa eller onkel gräter onkel Örlan. Alltså det tårar visa sina känslor och också som kan hålla om det. Ja. Det här kommer ju där när jag alltid i för. Ja. Det var så spännande det som du Lucas som du säger just det vi att vi kom in här och snackar om en kärleksfull god som är nöjd och god va. Så det som vi upplever i Afrika att det är något det är ökte folk. Och östen det är god ganska straffar hvis folk blir sjuk och så det är ganska tid måste ganska sälja när jag så tid att vara. Ja. Ja, alltså öden alltså det är också ända mal värre att dela evangeliet, men det är näck som långt är och tryckande. Men så som tar man tosar om god så är det näck som är som man följde det och sa det så som det tosar om god att ja, ganska hvis jag styr det så straffar han med eller mitt barn är sjukt. Det är god över med mig. Här vill se som nej till la god är ju så här som en kärleksfull pappa. Ja. Så det här så ut och jag kvar att det är som passar till eller så. Och jag vet inte det kommer av att jag vet inte det är det ganska läsa själva eller om det är bara att bara trycka god det så jag vet inte det. Ja. Alltså jag också är det mindre innehåll och alltså det är inte det djupa som ganska är stanna. Ta mer alltså bara intrycker och det var alltså inte det samma samband eller så. Ja, alltså om möten någon här det är en bibeltext eller det är bara god alltså tos god och lov sin John. Ja. Mm. Här vi ganska mer ha bibeln som det är viktigt eller att nummer Ja, och kanske som undervisning kanske för fram ärastan för exempel skolan undervisning av skolan för exempel visst det är en skola så har det här och i skolan timmar och i bibellära så men så skolan är inte väl för men som vi ser så gudstjänsterna kanske inte alltid är så väl för att det är nog störst procenttal som inte dora läsa och skriva. Ja. Och det är inte har bibel och Jakob och Mirjam här har vi då en given bibel ut men där om det står att läsa alltså så vill jag det ha en bibel och ta gänga vi igen just och men så får det kanske ankran hemma som även skola eller också att läsa på sjur. Och hade det är en stor missionsstation alltså alla ställen i Afrika och östern hjälpa dem bojar just ni lärarna alltså att alltså en östen driver och till att alltså kommer kyrkja och Anna alltså Gerans den så blir det inte samma frimål. Så som du säger att när vi var kristen men det de väl är samma vi tycker nästan ja. Och det så vi då är Mirjam till att vi ser vi Jesu händer och fötter oss nu och vi gör ganska praktiskt arbete vi
ta det i skola, vi ger kvinnor med pengar så att de kunde ha en liten handel och så där. Alltså han tjänastan och den praktiska tjänastan och i kristendomen det känner det inte så väl till. Nej. Ja, det fyllt alltså ja, gudstjänst det så. Det fyllt inte snäckjokon. Nej, det vi var så stort. Ja, det var 2 veckor. Ja. Det var bara en söndag så där. Ja. Och gudstjänst är ofta såna dagar, alltså det är inte ofta mycket, inte så ofta. Det är nära på om kvällarna men det är inte så ofta. Det fär inte ofta så ut om kvällarna. Så tog blir såna dagar ofta brukt till gudstjänst och i 6 timmar. Ja. Det är kanske det enaste tidpunkten mötas i veckan. Ja. Men det heter lov och att det inte skulle vara så lunch. Ja, det var bara för att vi med. Ja. Så. Ja. Men jag har alltid lyckats när som det är ganska halt att hvis jag också ringt händer så är det som god som straffar dig så är det ösen lyckas röst till att hvis jag också gott händer så att tacka god för det. Att alltså öliga har tydligt och vill jag tacka sin god för det som gick väl eller det som det här var. Och säga en gång. Ja. Och det är sanna som säger till att alltså visst du säger också visst du hälsar dem så han kunde hälsa och säga tack för livet. Tack god för livet. Tack god för det att jag sov gott natt så det här var något så här tackar hälsan alltså sickningen när vi bless the Lord eller också så säger alltså sickna alltså det blir sickna. Ja, det också ja. Ja. Så och det blir också sagt ofta om den afrikanska alltså folkrörelsen att ta det andliga blir i nästa större än åkara. Och tog ju hur god så redan att säga och ta det liv i oss. Och för vi bojar utom oss så är det oss några är goda att trycka på oss ja. Så och det är ofta oss vi öttan och så det blir oss mixa samman ta kristna och så där. Ja, hinner godarna oss. Det också en ekonomi. Det kan jag också lära mig kvar att tacka god för det små tingen att är verkligen i det så där. Alltså det är det har tydligt vi vill jag tacka god för det små tingen. Det är det verkst. Ja. Det är nämligen ordla verkst att god är vi och i tjänsten alltså. Ja. Och som en som sicknar och tackar för det att är liv. Och det är så jag syns små på att skriva upp till hem till där stolar och skriva att tacka dig för livet alltså. Så blir det hur ser det där men det är inte shuffle av livet alltså det är nästan touchar runt om dig. Jag var med i sjukan och det man i fatakadöme så där är inte alltid lackna jag på annat så det får som är en shuffle av jockorna. Ja. Och här är några sjukor som vi inte känner till helt. Ja. Så det är utsatt. Ja, ordentligt grusat. Ja. Vi upplevde nu i skolan och ta under gudstjänsten. Ta ropa amen och halleluja alltså alla tror. Och så är det amen och så ska bottnen svära. Och så är det svära nu här så säger det om du inte ropar nu här så tror du sig på god så må du ropa det här och så. Alltså är det samma som i förrjun eller är sen. Ja. Utan syns du. Jag var inte man är. Ja, alltså jag har lucka orden vi först. Ja. Och det är nämligen här man ständer oss när man hotar till men alltså så hör man möjligen att snacka vid det att han har att det är så det är det som är gott. Men är det stjärnan att tog till var oss när samma steg än att tog och vi var östra samma steg än att så vitt var samma vitt dem och finka. När jag går samröver vi visste jag östra. Ja. Hur var maten? Nu var du här lunch och du fick nog nekvan lokala mat. Ja, är det nekvan. Ja, alltså vi flyttade vi inte bo i Airbnb. Då vi bo i Airbnb, då gör vi dock egna mat så vi känt. Så det var läckert vi först, men maten från Kenya är helt okej alltså. Ja. Är de inte mega väl bönor och så där, men det äter det nekvan och såna matpannekakor. Kolla försökt i lägg och bönor och dricka en te. Öliga sött, vi socker i.
Och ett som heter mandasi, sen som ett donut eller så där. Ja. Snackar jag med. Så det var helt okej. Alltså jag klarar mig väl. Inte problem med budgeten eller den helt. Nej. Ja. Det är inte just möjligt till budget, men det är så inte bruk för det. Nej. Vi fick oss gå med. Ja. Det är något som jag känt då. Ja. Ja. Det var också soppa, men som ganska skulle vara en sås. Det brukar jag köra. Ordentlig sås, men ja, öl är sött. Alltså mätten är sött. Alltså risen är sött, äpplen är sött, allt är sött. Ja. Ja. Och så provar jag majs och bönor. Ja. Från skolan och lägger tok. Ja. Det smakar kittla. Nej. Det är för sjumma dator. Och det är alltså det äter nästan alltså runt där. Ja. Ja. Det tar också, ja. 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 Till morgonmat. Ja. Det var snart så avvärst alltså. Tar vi bor tja omkring biskop eller också där. Så är det som sin gammaldags att det var husfolk eller vad säger man huskoner. Ja, alltså arbetsjenter. Arbetsjenter, ja, som gör alla mäten och vaska och allt det. Och människor sitter bara här och dräcka till, eller få mäten servera. Ja. Ja. Så det är som sin tur. Skega sitta. Ja. Ja. Det lever som tid har haft det dåligt det där och helt det var spännande att vara just där. Ordet. Ja. Ja, det är det. Verkligen. Självt om det är primitivt, alltså det är primitivt östen som tid har uppleva alltså. Ja. Det vill man så vi faktiskt. Ja. Stand upp i pissa och sört. Ja. Det vill man så vi på en väg. Ja. Ja. Kvart vi kryptoren så som att säga, jag kan inte färra till Afrika att vi är såna ötkoppar, några slankor och så där. Och världen så som tids halt av västgat att man kan inte färra till det är såna vad så nå. Nej, slett inte. Alltså jag har nek förborn i jag vet någon och sört. Ja. Och så lukt alltså sån ötkoppar som det är så 24 år. Ja. Så var det i kameran. Ja, så har jag öjna. Och en större ötkopp. Öjna för nu. Men det var det. Ja. Ja, och vaknade jag vid ötkoppar i öronen och sört. Jag vet inte något med det här läckert, men det är alltså, det ska man inte huxa om. Nej, det ska inte få det för att inte färra. Nej. Och Hjørdis ska sitta. Ja, alltså jag sa faktiskt ångan ötkopp för en möter ändan. Det var på en träd som ordet stor ötkoppar, men inte, annars inte. Men jag vill sagt öliga viktigt här var moskito, nät. Ja. Vi vet alla sant, men jag sova vi tog in till Jesper. Ja. Men det är bara färra. Det är bara färra. Ja. Ja. Det är Arden och 18 av Kenya nästan. Jag tycker på avon. Alltså det är ordentligt strålat att det snack om Kenya och det var finns ju en god upplevelse alltså. Bara så alltså. Kan se kan vinna inte att kunna göra. Kan se vinna inte här och samkomna nu till du kom åter och du vecket hållt år. Jörva för att det är smöt och så. Ja. Alltså det vinkonar, där vinkelsen det att öliga var tog också där affär. Missionsfärd eller till Afrika. Det är man James och Jan Nekona. Ja. Och så är jag långt vid här så jag kan också fortälja till mig att det är bara färra och jag är samkomna till det och höra fram här och nu har jag haft en framlöv för dem och tar det var jag glad för det och jag och stått där fortälja för dem som vill jag lusta och spyrja så. Ja. Och jag är alltid med för efter. Ja. Ja. Och snö. Ja. Hur svårt det alltså? Jo, alltså jag vill kunna jag skriva. Jag vill ta samma som Hjørdis gör. Gör den där? Ja, så jag skrev till henne. Jag hade en skuld. Ja. Och så mötte jag så akkurat sagt, kom inte färra. Kan inte komma bitter nästa för och ja, spår som framlöver och vissa mynter och så. Alltså här ölja. Och hår och snälla lufta och sucha. Och vad nu var du in en bibelskola och du förberedde väl det tror jag manar åren till första där och så. Hade du ett brott antal år och snäst så alltså
hur det brött till andliga eller hur som människa alltså. Ja. Ja. Alltså jag hade ju brött öden jag. Arden alltså från Arne för till nu på alla matar alltid som bäget färdas ensamhet och färsta bara. Det var öden nervös Arne för. Men ja. Och så bara bibelskolan som har där som tas man lärare här om Gud så att hur han värde är och få hjärta för det. Att fortälja bådskapen för öron och hur största är som att ja, vi döttrar kallar jag affär ute. Och ja, och så bara sen lära om era mentaner och ja, färda till Afrika och det är helt spännande det låter så affärer men ja, jag har lärt nek och finns hjärta för att fortälja bådskapen på det. Och jag syns bara nu tar jag komma hem eftersom att min missionsfyr ändrar inte i Afrika men att man kan tacka det vi har hem och bruka det här som jag har lärt och att vi dödlar och tror på det så som vi är i förrjön eller kvar helst vi är så det har jag lärt och den är och ja, och bara mätt mig som människa affäras ensamhet och få nya vänner, ta sig ängst och ja, vi är i Afrika och dansa här och sånt, ja. Ja. Nu var du 14 dagar och det var en kombinerad tur vi en safari och så ut indiska skäckven och snorskla här mellan fiskar och sånt. Ja. Men alltså så människa vad helt du last av sån här alltså 14 dagar alltså vad avskan hur det görs vid det. Alltså jag har alltid blivit överlag glad för det lilla tingene. Ja. Alltså vi tar då gått nog ordentligt väs och sånt här men jag var ordentligt glad för att alla som väs har med förrjön och alltså en liten ting. Ja. Så man inte huxar om hvis man inte upplever så rätt. Ja. Alltså vi kunde för att köpa och vi kunde för arbets och vi får gå lön och mån till. Ja. Rättlägga lön och mån till. Och alltså jag har alltid det är det lilla tingene som alltså man blir ordentligt tacknämlig för det. Ja. Ja. Hvis alltså för exempel nu alltså kunde du anbefalla en sån tur alltså vi kan du anbefalla örna färra? Ja, jag hade öll på det. Fär. Ja. Eller ja, hur ser ja, hur ser en missionsfär eller ja, alltså det öliga gå till tar man en leverskola kanske levervis student att det blir som man bor ett år för vi är det eller arbetscenter och så brukar pengarna på också där som gör mening och som man får minnas alltid och som man kan lära den egna. Och nu då är 6 månader och folk som är lio i skolan att säger ja men imma först för att tjäna pengar och allt kostar nek och så då så 6 månader i skolan att kostar vad det jävla kostar mycket att göra det här som du gör det? Nej, jag säger inte så rädd ja. Alltså jag är faktiskt överraskad, positivt överraskad alltså att det kostar så lite till 6 månader och byggvär och få mat och fira sig där och allt. Så hvis jag klarar det så klarar jag det. Ja. Och jag arbetar bara minjen ett år ungefär så. Ja. Så jag klarar det. Ja. Nu du var bara 14 dagar alltså vi en helt annan tur östne så. Kan du östne anfalla fast det är ganska att se av halvt år till på lunch eller något alltså. Alltså ja, alltså det kan väl alltså ja, 14 dagar var för stort för mig. Ja. Så är det väl tomma 6 månader. Ja. Så där om 6 månader för lunch så kan man få 2 veckor. Ja. Ja, alltså ja. Men visst du nu spurte till åren du har ju varit i Afrika. Ja. Och för 6 månader, kan du så sagt? Så alltid just det. Okej. Eller det tar ju också 6 månader. Jag var 3 månader i Kenya. Ja. Men du 3 månader, du har 6 månader på. Ja. Ja, men jag har lukat att jag också us till för lunchen. Ja. Ja. Men det är också just nu för us till lunchen. Nästan ett år eller halvt år. Ja. Men efter gången så kött. Ja. Allt för kött. Ja.
Så att en sån stottetur kan vara en plattform till att göra en längre tur. Ja. För exempel. Ja, och inte hålla sig åter för ötekoppen och slankon och allt möjligt annat som får där. Nej. Nej. Ja. Och sen ett som jag lärt det som att alltså det är närmare än i helst att bara färsta alltså vi är ner inte så stora lika. Nej. Inte så farligt kanske heller. Nej, ja. Och sen bara alltså så hoppar jag flowfärd vart i Afrika. Några timmar sedan alltså. Ja. Ja, tror det är cool och det bara lepa sig. Ja. Och möta nekon nutjon och gå och fitton folkon. Ja, här som det var det. Ja, och nekka och minner och viner och Ja. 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 Det var ordentligt gott alltså. Ja. Det har det stått lite att det har det stått lite att snacka vid tyg och har det stått lite att titta vad finns ju så nekbors ord en så som man säger en liten pasta tycker jag löve och så finns ju så nek vi och viffer till vojare. Alltså så de standardboar nu skulle lära och boar för att läsa kommande år alltså. Så hade jag en gott viffer att ha vi. Hjørdis du ska att lära att Lärarskola. du att lära skola. Ja. I förrän, ja. Och Laura? Ja. Kyrkosyster. Ja. Och detta kan också vara något som Hon får Afrika. Ja. ja, nämligen. Ja, till rest möjligt. Praktik eller Ja. Ja. Så det finns brödbitar nästan att. Ja. Ja, och att det här kan man lukka som bötterna som vill titta upp från slummen och begynna få drömmar. Nu kan tid att han har tittat i Kenya att få ära drömmar kanske östne för tycka framtid. Ja. Och fick tycka ledsna. Ja. Ja. Och så läxar vi ta långa vägar som vi tar kasser och Ja. att alltså det viskar ganska närmare för åter. Ja. Ja. Nämligen. Ja, i dock inte tora för praktik eller om jag inte visste det alltså. Kan det kom till och sånt. Ja, nämligen. Kände man var ett ångat du kan kom till men nu har vi verier och Ja, nu känner du onkel stöd och så. Ja. Onkla kontakter. ja. Det är också som jag säger vi var en för någon kvinnehemme i Kenya. I när det är byggt. Nej, det var man bara. Och det var just det här som jag också säger här är väl till man för åter som jag just tid som frivilligt eller så. Så det är nog gott att man har så forskjellig stöd och känner någon och i landen. Ja. Ja. Hvis du skal si en opplevelse som du har som gjør det største inntrykk av det, en søva eller akkurat heimavidjen eller akkurat, hva er det helt til å ta med? Jag hade det var i Masailand någon. Ja. Alltså helt otroligt att jag klarar ju leva ute här. Ja. Ja, ta han Elisabeth eller vad det heter. Ja, Elisabeth. Ja. Alltså naböken kände kom alltså till oss och fick han i skolan eller så. Vi fick han i skolan. Eller tok. Søvan om Elisabeth er det at hun har ikke av barneskolen, var liv i 8. plass, og var en av de beste nærmengene, og har vært ikke chanser til familiene, et eller annet nøkron her, av hjelpende vågjere. Nej. Og ta, vi var av en heimavidjen, og da kom en nabygve, Ja. og fortalte oss om Elisabeth. Og hva hendte så vi vågjere Elisabeth? Ja, det kom så vid Jokon. Ja. Till Dövra. Och ja, hon får så skola den natten. Ja. Så slapp han bygga skolan och så. Slapp inte det? Jo. Jo. Og hvordan glede hun var? Ja. Ja. Hon fick läger och mamma fick ösne och nabyggen. Ja. Ja. Allt är störst. Ja. Ja. Här man konkret säger, här var vi till att, här var vi till att hjälpa en här unga gente, vi är i löven, som ganska unga framtid är det. Det ena som hon kunde, alltså, det var det, alltså hon nog blir bortgift. Ja. Långt nu som 14 år gammal. Ja. Ja. Och det är nog det som är det största uppe i Masailand som vi upplever till genteböten, när det släpper skola. Ja. Så släpper det också undan att vara bortgift till. Ja. Ja. Hvis du skal si akkurat som to helt det just og det største inntrykket til, altså, en lite søva, hva er det til helt det? Jag vill sagt ösne akkurat här som är väl konkret vi eller så så. Ja. Alltså Arne för en gång att på skolan då vill jag gärna. Alltså jag har alltid haft den viljan eller inte att söka fram på frälsan. Ja. Där var vi till tag och så och
det var väldigt störst som jag släppte till Kenya och tosar i folk och så jag såna frälser och vi en pastor att vi och jag god i ärna för det. Så det är det just intrycka med att bara torra affärer tosar jag fram och att det blir rustigt. Så det har lärt ordentligt mycket och det sitter en efter vi också om det. Men så är det bara ett badnahem och så som det är härst att sucha och hur det har varit och torra kår och torra hem och sånt att och bara torra liv eller livsöva så att bara sucha hur glädjer och och öppen och välkommande och eller förmyndare och bara ofta hade jag att det så som det har så lite som det har ju föräldrar eller att hem eller när kläder eller mat så har det ganska mer än vi tar vi till det här nöjtsamma och tacksamma och glädje. Det hade ofta manglar själv ganska mer att vi så som vi har allt annat nog av nu. Så det har vi lärt ordentligt Gustav är som människa, alltså bebötna och det vuxna och att det är så tacksam och jag god tack för allt som det här var. Så som det är alltid så nekv. Nej. Men vi var i skolan nu i byn Nairobi. Alltså kom och en 20 jenter rennen till mig och skulle visa mig att jag finns nytt väst. Och det var alltså bara alltså en katt och inte en väst komma. Annars hade det bara hål och det kunde inte skola nio eller något. Jag vet inte alltså om det är en eller vad. Det var inte skola nio, men det var så stolt där och här var allt möte och i väskom nu så. Men det var så stolt där och glädje och ja. Jag vet kanten. Ja. Ja. Jag tror det. Ja. Det är nämligen och det är nämligen såna upplevelser som man får som är alltså hur kunde vara glad för att det är. Jag minns jag var en söndagsskola i början och så har jag fortalt att barnen hade funnit lek och det var barnhem tjockon att barnen hade funnit lek. Så rättare en lut dronker hon fingern upp och spurt kvärdet det ett lek alltså här så barnen var så glada att det fick kurs ett lek alltså sånt alltså det var just en farvon och så spyr barnen för en lek att det har inte så om hur barnen skulle så glada för ett lek. Tror att det är nämligen så shoppfilter tjockon. Ja. Det kan ju skämma bäst. Nej, slett inte. Alltså och tog är det sin ringt att ösna grejer från. Vi tar kanske alltid år för vi skulle fortälja det. Nej, man jag kunde att är allt som manglar oss. Allt. Ja. Och det är ofta då tar jag väl Kenya att det ofta man föds också luktan eller så. Men så när för komma en drunker. Jag till mig han är John. Det var en affär till en ett möte också. Jag var nog som med det var 5 timmar också där för ut av min luft. Så mötte jag sin drunchen och han så som chatter och det var en pinna spela vi och för det till kläder och så tog sig bara vi han och så spyr vad han gör och så han att han är pengar till skolan för det. Och han är ju kvart förälder alltså han är några mamma och pappa och som i sån här löten för man så bara hjälper sig sen som kakan är gera. Och så rann jag kvävs ner, näckböt som hade så. Att man föser det bortan och såna vidare men så bara vi gå igen och Ja. Det är ju harst. Och det är nämligen harst och det är vad hjälpas lite stöver vid stanta och i ösne och outgören som vi skulle ta att vi att om vi ångar outgör ta så tar vi den outgör lucka va. Att vi kunde inte hjälpa öllon och aroma tog. Är jävla riktigt alltså. Det hade jag själv att han hade jag varit nu 40 år alltså. Och då är hjälpa så nästa som tillber men alltså det är nej ner bara så stor alltså. Och det var bara en drunker som jag mötte, så rann jag kvar. Nämligen. Ja. Och det är som, fick jag det, efter hjärtan. Så. Han grät och säger att saknar bara pappan kommer och så. Kanske du mest där, kanske du två i stiven så men han är givet där nek. Ja, och det nämner här att han är givet där en gåva alltså. Givet där nek som tycker man minnas allt det lov alltså. Det här möter vi till vatten.
Det är nick. Ja. Och då hade jag just det spännande nu har vi den fram att ta folk vem där i Ferð til Kenya. Och så jag för en första för i Kenya och till oss framgör att jag mer oss uppleva det. Gosse folk och hjärta oss fyraste människan och vi var inne hemma vid Jan och här var en mamma en mamma och här var 8 barn och ta mamma som var inne i huset hon åt bara 2 av dem och en syster som var där åt så 2 eller 3 av dem och så en bodju som inte makta i åt så 8 och 2. Och till bara det alltså här att så fick man hela uppgåvan Och var helt så var 4. Slett inte. Och så kommer föringar vi och så har vi fått stol till att barnen så kan att för skola. För exempel alltså det är fantastiskt att ta hjälparslösa så mycket det inte nu hemma görs några. Men ta hjälparslösa du ständer och ösnen så vi kommer stanna och görs när ute. Vad ska jag kan inte göra kan. Jag må lugga som färra vojar min löve men till hur du med en gåva. Ja. Det är little John hur du där en gåva. Ja. Ja. Det var fantastiskt. Ja, var det. Ja. Och det är det här som ger oss tacksam i ösnen. Ja. Och jag. Och då jag alltid allt borde uppleva det. Ja, det har jag just det. Ja. Nu att du fortäller till Hjørdis så att för det här är mynd. Ja. Ja, och en chatten dronje och så en synter dronje som helt roman och lugg som. Ja, stolar hon och tog som han häver. Och det är akkurat det här som är så störst att okej, bara till att vi är mötekommande och bara till att vi stäcker upp och så att vi hör att det vi så att det och då är det alltså det är ju en stor gåva. Ja. Och då är den då köpte jag alltså myntna det hade en så sent att det är jag mynt av det botten i Afrika som som visste trönja till en att som kan ta om det och understötta. Vi kunde inte ta det från dem allt men vi kunde vara till stede. Och då är det viktigt att vi färrar och är det steg. Ja. Och tack för Laura att du ville vara vi och i sändningen. Men själv tack. Ja, och oss Hjørdis. Själv tack. Nu kommer det alltså nu har det upplevt 2 ting och jag hade det viktigt att oss för ungdomar och för folk höra oss och praktikon till att nu tid börjar på tycker och så ungdomslöv är det här och tillsammans i bästa blomma och för att vi är löven och finns så en sån upplevelse vi i lövet är alltid bara ger skickningen när vi är till och folk och inte minst till de människor som tid har mött ut i Afrika och tack för det att du gör det här. Ja, tack för det. Om du vill ha mer upplysningar om turen till Kenya som är här vid jag så kan du skriva till Hilda Viderø. Facebook eller SMS. Ombord. Ja. Det är en blusa som vi fick att göra. Ja. Och text för att först. Ja. Ja, och vi sitter här att jag också är det i 6 månader eller och liknande så är det felagsskapinum Youth with a Mission och till en felagsskapare som har skolor faktiskt över 200 London om hemmen så ja vi sitter av i två så kunde bara välja ett land som gör gott för tickon och ja och det har varit en flera imska skolor är det en skola som heter DTS till en lärarsvännaskola och i Hawaii gör det skolan men man kan välja här som man vill och ta färman till en missionsfär tar man kommer helst vid skolan så är det spännande och jag kan vidmäla till han. Ja. Och Youth with a Mission är ösning i förrjön så det har vi en Facebook-sida och Facebook har de kunnat läsa sin mer om det och det börjar på att ha forskjelligt av skronne är vi några skojer och i september börjar det och de kunnat läsa mer om det på Facebook och Youth with a Mission följer helt till i Skanshusen i Havn så här kan du få mer upplysningar
och annars av Facebook-sidan i Tøymen. Ja, Mirjam helt røst til Skansens Nyhavn. Og Mirjam har også en Facebook-sida. Her så gjør det mynter og hvordan stender til i Kenya. Og så har jeg det bare etter til å si tusen takk til Tikkon, og takk til IKTUS, som vil ta hese sendingen opp. Ja. Takk for. Takk for För det.